طيب فم فيرا تري تو ات شر هوغ فيرا فنستر تو اوتي فنستر فم كرون وهوغ فيرا 60 och vänster 1 i vägskäl. 60. Och höger 3 lång. Krön 60 och vänster 3. Krön 50 och krön omgående öppen höger 1. Nästa alltså. Asfalt. Vänster 5 över krön 50. Höger 4 60. Vänster 5 50. Och höger 2 i vägskäl. 50. Vänster 4. Krön och höger 4 80. Krön och vänster 4 lång 80. Höger 3. Och vänster 2. Höger 4 och vänster 2 lång. Höger 3 50. Och höger 2. Vänster 4 över krön 100. Och pass vänster 2. 80. Höger 4. Och höger 4 över krön 60. Vänster 3 över krön 50. Höger 3, 100. Höger 3, lång. Vänster 3, över krön 50. Vänster 4 och höger 2, 80. Höger 4. Vänster 4, 100. Och vänster 1 i vägskäl. 150. Vänster 4 lång 60. Vänster 2 asfalt lång. Höger 3 80 på grus. Och höger 2 60. Vänster 4 80. Vänster 3 lång 50. Vänster 4 50. Och vänster 3 120. Höger 4 200. Höger 3 till Hornål höger i vägskäl. Hornål höger här. Och vänster 4 och vänster 2 lång i vägskäl. 60. Höger 4 och krön och omgående höger 1. Pass upp. Pass upp, de vinkar ner. Ja, lugnt. Höger 1, 50. Höger 4, 80. Och vänster 2, 50. Krön och vänster 3, över krön, lång. Och höger 3 sen, lång alltså. Höger 3 och mål och vänster 4 och höger 2.